Vi tar den. Träning. Videon först var det vid 10. Så snacka lite. Jag vet inte vad som visar vi klipp Jimmy, men det fick vara allt möjligt. Och sen är det träning vid 10:30 fram till 12 ungefär. Det är lite hårdare på träningen, det blir lite bättre tempo och allting. Sen börjar sätta sig det mesta och det känns jättebra. Man är bäst på att smälla på träningen. Ja, men det brukar vara rätt lugnt. Mycket fullknip alltså. Väldigt lugnt här faktiskt. Ja, måste det vara. Smälla. Ja, förr var det mer smiley tror jag. Men han har lugnat ner sig lite. Han menar. Tänker lite mer smart nu för tiden. Ja, kör lugnt och fint. Trots att jag är från Habo så att säga. Eller jag brukar få mig rätt mycket skit av de andra för jag kör lite fort ibland. Jag tror jag har fått det från min far, han kör också rätt fort, så det är därifrån det kommer. Sämsta bilförare. Uff, det är många som inte kör bra. Kalle Sier ligger där uppe. Han är väldigt vimsig, han kör inte koll på mycket, han vinglar mycket och så liksom. Kollar mycket i spegeln. Så håret ligger rätt och sådana grejer. Men Fidde kör rätt dåligt också. Han kör för lugnt. Nästan, det blir farligt. Han kör så sakta liksom. Ligger alltid i högerfilen. Jag tycker inte Tommy kör bra heller. Trots sin ålder så, nej. Väldigt feg förare han. Kör väldigt sakta hela tiden. Lite tråkig är han liksom, i trafiken. Sen ska man köra försiktigt, det ska man. Men, kan bli lite bättre där. Ja, men jag har koll på läget hela tiden liksom och jag gasar när jag ska gasa liksom. Jättebra koll liksom. Jag såg han långt innan och fick kärringstoffer. Väskan har jag, det är ju lite deo och lite parfym sådär. Man brukar ha det där uppe på den spärren. Nu när vi inte är där så har jag med den här lilla fina necessären. Så det, jag vet inte vad jag tycker om det, men det, alla proffs går ju runt i det så det ser väl häftigt ut tror jag. Naja, den är alltid med så det. Hallå mannen! Hej! Det är bra. Det är pigg ut. Tack. Lite hockey då. Jag spelat hockey. Hockey då, vet du. Men sa din farsa, den ringde när du slutade. Ja. Så sa ju den. Ringde din farsa och sa att den är Johan Davidsson, han precis slutat. Ja, de sa det är helt sant. Ja, det är helt sant. Det är helt sant detta. Helt sant. Nu ser jag in och byta om så då får inte ni hänga med där, men vi ses om en stund. Men vi måste i alla fall få fint.
Tjena, tjena. Ja, kändes dagast här. Jo, men vad roligt. Så långt. Var väl en timme ungefär, va? Ja. Och sånt. Ja, vi körde på det hårt igår, så vi skulle ta lite lugnare då. Så det var kul träning. Brorsan har köpt hus faktiskt i Vanbos, men det är där och hjälper till för det mesta. Ja, det är lite händer jag bara. Då satte jag upp lite gipsväggar och spacklade lite. Ja, men sen kommer alltid farsan och visar vad man ska göra, så han får aldrig göra något själv. Han har så ont i ryggen med det, vet han. Han säger lite, gör ni så jävla ont? Och så slutar alltid med att, nej, det går riktigt så här. Ni är spackel och det. Det är bara gilla läget. Tack för idag. Hej då.